Oh, jag är så glad att ni kom. Det här är ett riktigt magiskt ställe. Vänta bara. Oh, här kommer Kevin och Emily. Kom nu då, lillebror. Du sackar efter. Jag är ju här, Emily. Åh, jag älskar det här stället. Jag med. Det är fullt av magiska saker. Och en massa otroliga saker att leka med. Wow! Kolla på jätteblomman och sköldpaddan! Vilken bok! Ja! Nå, vad tror du att den är? Ingen aning. Wow! Häftigt! Ja, vi läser den! Ja! Tummelisa. För länge, länge sedan i en pittoresk liten by bodde en väldigt ensam kvinna. Hennes trädgård var finast i landet, men vad hon verkligen längtade efter var sällskap. Om jag bara hade en vän att dela allt det vackra jag har i livet med. Även en vän så stor som min tumme. Kanske trollkvinnan i vår by vet hur jag kan få en kamrat. Vad du söker är det enklaste av ting. Är det sant? Det är klart det är. Du tar bara här korngrynsfröet och planterar det i en blomkruka under fullmånens sken. Det är inget vanligt korngrynsfrö. Vattna det väl och skydda det ordentligt. Åh, det ska jag. Snart, väldigt snart, ska en vän växa ur fröet. Någon som du kan dela ditt liv med. Åh, jag kommer att vara dig evigt tacksam. Den natten, under ljuset från fullmånen, planterade den hoppfulla kvinnan sitt frö. Sen gick kvinnan till sängs, fylld av förväntningar och hopp. Oh, har min vän kommit än? Åh, det är bara en blomma. Men en underbar blomma. Oj då! Så vacker och så bräcklig och liten. Åh, du är ju inte större än min tumme. Och jag vet precis vad jag ska kalla dig. Tummelisa. Du och jag ska bli väldigt goda vänner, Tummelisa. Tror du inte det? Jo. Väldigt goda vänner. Du flyger så vackert. Tack så väldigt mycket. Vill du följa med på en tur? Jag kan inte. Min vän i trädgården är väldigt orolig för att något ska hända med mig. Jag är så liten. Det finns en stor och underbar värld där ute. Du kan inte gömma dig för den för evigt. Jag gömmer mig inte. Jag har ju så mycket här. Solen med alla blommorna, sången från fåglarna och doften av frisk luft. Det är ganska mycket. Men vill du inte ha mer? Varför inte kliva upp på min rygg så ska jag visa dig fantastiska saker. Jag borde inte. Min vän blir orolig. Hon märker inget. Kom nu. Hur ska du ha det? Lova att du tar mig tillbaks igen. Inga problem. Hoppa på. Då flyger vi. Är det inte underbart? Jag vet inte. Jag vågar inte titta. Världen finns här nedanför. Ta en titt. Våren den är här. Trädens löv blir fler. Var blomma på vår jord en ljuvlig välukt ger. Våren den är här. Våren är mig kär. Och
känslan finns uti var blomma och vart bi. Våren den är här, i prakten marken klär. Mitt hjärta fylls av allt i vår ljumma atmosfär. Våren den är här, våren är mig kär. Och känslan finns uti var blomma och vart bi. Våren den är här, våren är mig kär. Ser du nu vad du har missat? Jag har sett väldigt mycket, tack så mycket. Men om du är snäll, kan du ta mig tillbaks nu innan min vän saknar mig? Inga problem! Här är det, hemma igen, diggly digg. Tack så mycket, jag hade jätteroligt. Ingen orsak. Åh nej, det här är inte där jag bor. Eller är det? Var är jag? Vänta, kom tillbaks snälla. Hur ska jag någonsin komma hem? Och det börjar mörkna. Kära någon, vem är du? Jag är en gräshoppa, välkommen till min trädgård. Din trädgård? Jag är Tumme Lisa och det här är min trädgård. Om detta är din trädgård, varför verkar du så vilse i den? Och därför att jag är vilse. Mitt hem är den där stugan, men jag är rädd för att jag inte kan hitta den före natten. Och hoppa ombord så hoppar jag dig hem. Kom igen, hoppa upp på mig. Tack så väldigt mycket. Häng med. Tumme Lisa! Tumme Lisa! Jag vet inte hur jag ska tacka dig. Men jag vet, jag hörde dig sjunga, det är underbart. Allt du behöver göra är sjunga hela tiden. Åh, där är du ju Tumme Lisa, jag var så orolig. Åh, tack och lov att du är här. Jag är ledsen, Svalan tog mig med för att visa världen och jag gick vilse. Världen är full av underbara saker, men det finns också farliga saker. Och du är för liten för att gå ut. Du kan ju bli skadad. Lova att du aldrig går ut igen. Jag lovar. Antar jag. Bra. Den här tösen blir perfekt som min fru. Den hemska paddan hoppar långs mitt i väg i natten med den sovande Tumme Lisa. Men hon vaknade fort av färden. Va? Var är jag? Du min söta flicka är hos Hoppalong. Du är den som ska bli min fru. Din fru? Nej, det är inte sant. Ja, det låter för bra för att vara sant. Men ja, ja, jag är Hoppalong. Jag ska bli din make. Ja, ja, du ska ta hand om mig. Du kan ju fånga flugor till mig. Just det, ja. Vi är hemma. Nå, vad tycker du om det? Ja, jag förstår. Det är så fantastiskt underbart så du blir stum. Men du har så mycket kvar att se. Vänta här medan jag förbereder din bröllopssvit. Där ska våra yngel uppfostras. Mitt öde säg, vem styr min värld? Vad händer mig på denna färd? Finns någon här som lättar mitt sin? Sorgen jag bär, en tår på min kind.
hjärta vet, blir jag ej fri, så krossas det. Vi kan hjälpa dig härifrån. Knyt bara ditt skärp runt våra midjor och vi flyger bort med dig. Men jag är för tung och nekrosbladet sitter ju fast. Det sitter inte fast längre. Du är fri just nu. Men den där hemska hoppa lång saknar dig redan. Titta! Nej! Oj då! Kom tillbaka! Fort! Du måste skynda dig! Hur blir det med vårt liv tillsammans och med våra paddyngel? Hur blir det med... Hur blir det med... Oh, jag vet inte hur jag ska kunna tacka er för att ni räddade mig från den här paddan. Åh, vi gjorde det så gärna. Och Tomelisa gled iväg längs flodströmmen utan att hon kunde styra sin väg eller sitt eget öde. Snart gick sommaren över i höst. Sommarens ljumma fläkt förvandlades till kylig vind, som slutligen blev till vinterns frost och is. Och det blev dags för Tomelisa att leta efter skydd mot kylan på den ödsliga flodstranden. Du var med en ynklig liten åkersork. Och vad har hänt med dina morrhår? Jag är ingen åkersork. Jag är Tomelisa och jag har aldrig haft några morrhår. Men jag hade ett hem en gång. Nå, jag är fru Pytting och du kan bo i mitt hem under vintern om du bara hjälper till i huset. Åh, tack så mycket. Ingen orsak, vännen. Och jag sjunger också. Åh! Du tynar ju nästan bort, barn. Och du behöver en äkta man och ett eget hem. Jag drömmer om ett eget hem med en blommande trädgård och solen som skiner. Nåja, vem vet vad som händer till våren. Men under tiden ska vi få ett besök hit. Gå, barn, sätt på din bästa klänning. Han är här snart. Hur ser jag ut? Åh, väldigt fin, Tomelisa. Åh, han är här, barn. Öppna dörren, låt honom inte vänta. Jag är herr Tröglund. Trevligt att göra er bekantskap. Se så, barn. Be herr Tröglund komma in och presentera dig. Jag är Tomelisa. Ta hans hatt. Ge honom te. Gör någonting. Kan jag ta er hatt? Vill ni ha lite te? Ja, och ja. Låt mig visa er in till er plats. Tackar, min kära. Och tack vare mycket slit och sparande, utan att döda tid eller pengar på någonting onödigt, så lyckades jag få ihop min första miljon med korngrynsfrön när jag var 30. Såklart. Det var när jag var bara 30. Nästan en halv livstid sen. Åh, det låter flott det där. Flottan? Hur visste du att jag varit på havet? Jo, min sann. Jag hade mitt eget skepp i det stora kriget. Och det såklart var bara första knappen jag fick tag på. Den andra knappen är en helt annorlunda historia. För förstår ni, den andra knappen var faktiskt ett blixtlås. Och min andra kusin, ja, han var en riktig typ. Men det är en helt annan historia. Nå, Tomelisa, du gillade det där, va? Va? Vem? Ja, gillar. Och jag gillar värmen från solen och sången från fåglarna. Jag gillar sammetsbladen på blommorna och daggen var morgon. Det räcker nu, tack, Tomelisa. Personligen så tål jag inte solsken för mina ögon. Åh, ni ska väl inte gå ännu, herr Tröglund? Jag tror att det är dags. Jag vill inte att flickan blir för upprymd. Åh, så ni gillar henne? Kom nu,
Tommelisa. Hjälp herr Tröglund på med hatten. Jag hoppas vi syns snart igen. Tack och lov. Åh ja, jag är glad att han kommer snart också. Jag trivs så med sällskapet. Historierna är så härliga. Åh, jag är så glad att du gillar herr Tröglund. Du kanske inte har märkt det. Han är blygsam. Men han är en väldigt rik man. Åh, jaså. Det hade jag aldrig anat. Herr Tröglund besökte Tommelisa och fru Pytting nästan varje dag och bjöd på sina historier ur sitt fantastiska liv. Och där stod jag, i godan ro bara, när en elak hund flög på mig mitt i mitt eget hem. Fri från fruktan stod jag kvar. Ingen skabbig hund ska kunna invadera mitt hem utan någon strid. Kära nån! Vad gjorde ni då? Vad jag gjorde då? Jag tog helt enkelt och jagade bort besten med min käpp. Han hade aldrig en chans faktiskt. Jojomensan, där stod jag med käppen i hand och försvarade med kraft mitt hus och hem mot den fruktansvärda hunden. Han skällde vilt och flög på mig. Jag parerade med käppen. Slutligen drev jag den fega hunden på flykten. Han hade svansen mellan benen. Visst var det oerhört spännande, Tommelisa. Spännande. Åh, jo, absolut. Nå, det är nog bäst att jag går. Det får inte bli för mycket spänning på en dag. Imorgon däremot ska du få en överraskning. Tröglund kan vara här när som helst och du är inte ens till hälften färdig. Jag är inte till hälften intresserad. All right, fru Pytting. Jag... Åh, det är nog han! Herr Tröglund? Jag tror det kommer från garderobsdörren, fru Pytting. Åh, det är klart det gör. Jag undrar varför han är där. Men herr Tröglund, vad i all världen gör ni där? Min kära fru Pytting, jag har grävt en tunnel mellan våra två hem. Nu behöver vi inte längre utstå det hemska solskenet för att besöka varandra. Åh, så väldigt förtjusande och vänligt av er. Ja, intressant. Men det var inte därför som jag kom. Jag kom för att be om att få gifta mig med unga Tommelisa. Åh, min kära, jag höll just på att be fru Pytting om din hand till giftermål. Vill du göra mig den äran? Nå, barn, stå inte bara där. Herr Tröglund har ställt dig en fråga. Skynda på, svara då. Tommelisa accepterar med glädje. Hon visar inte mycket entusiasm med flickan. Det är klart att hon är lycklig. Vem skulle inte vara det? Hon har bara sitt eget sätt att visa det. Tja, det är nog så. Ni måste gå nu. Vi har massor att göra innan bröllopet. Adjö! Åh, ett bröllop! Åh, det ska bli underbart! Tommelisa! Dags att prova, vännen! Tommelisa! Var är hon nu? Att aldrig få se på blommor eller känna värme från solen igen. Men jag har inget val. Det är du! Min stackars Sala! Åh, du spred så mycket glädje i världen. Och nu ligger du här. Åh, ditt hjärta! Det slår ännu! Du lever! Ja, tack vare dig kan jag fortsätta leva. Åh, men du ska leva! Det ska du! Åh, jag är så glad att jag hittade dig. Jag letade överallt. Men så kom vintern och det var för sent att flyga söderut då. Du måste komma in där det är varmt. Du måste...
måste gömma det här tills du är frisk. Det skulle aldrig gå om fru Pytting eller herr Tröglund visste att du var här. För de tar ingen hänsyn till fåglar. Vem är fru Pytting och herr Tröglund? Fru Pytting, var snäll nog att ta mig hit när vintern kom. Herr Tröglund ska snart bli min make. Han tänker ta hand om mig för resten av mitt liv. Är det vad du vill? Och de säger båda vilken tur jag har haft och att andra flickor skulle tagit chansen. Känner du dig lycklig? Nej. Men när våren kommer kan du flyga med mig till ett varmare land. Se bara till att du blir frisk. Våren kom och Tummelisas vän Svalan var frisk nog för att kunna flyga. Frisk luft! Är det säkert att du inte kommer med mig? Jag kan inte. Fru Pytting har varit så snäll mot mig. Och herr Tröglund lovar att vara snäll mot mig i resten av mitt liv. Låter som ett ganska trist liv, tycker jag. Men om det är vad du vill. Jag vill ingenting hellre än att åka med dig. Men jag kan inte. Bröllopsdag, Tummelisa. Så vad gråter du för? Det borde vara den lyckligaste dagen i ditt liv. Det borde det. Men det är det inte. Jag kräver att du kommer ut nu direkt. Allihop väntar ju på dig. Att aldrig få se solen eller lukta på blommor. Aldrig få andas frisk luft igen. Att vara gift med en självupptagen tråkmåns. Rent nonsens. Tänka sig att herr Tröglund och prästen får vänta bara för någonting så fånigt som det här. Så, kom nu. Här kommer bruden. Åh, snälla. Kan jag inte bara få en sista titt på världen där ute? Ja, ja. Snälla, borgmästaren. Åh, tack så mycket. Jag är strax tillbaks. Våren, den är här. Prakten marken klär, mitt hjärta fylls av allt i vår ljumma atmosfär. Våren, den är här, våren är mig kär, och känslan finns uti var blomma och vart bi. Ja, än. Nej. Då finns det ännu tid. Kom med mig. Åh, ja. Tummelisa, vad är det som tar dig som tid? Jag kräver att du kommer in på momangen. Jag kan ju inte svika allihopa. Men du kommer att svika dig själv. Ska jag alltid behöva komma ut i detta hemska solsken efter dig varje gång? Vilken plåga du blir för mig. Varför tar du mig om jag är en sån plåga? Svalan! Tummelisa, jag kräver att du kommer nu. Tummelisa! Farväl, herr Tröglund. Vi syns, Tummelisa. Hoppas att du alltid blir lycklig här. Allting här är så underbart. Detta ska bli mitt hem. Oj då. Jag skulle bli ärad om du delade mitt hem med mig. Vill du? Jag är kungen av blomalverna och det här är mina undersåtar. Du har inte besvarat min fråga. Vill du bli drottning av blomalverna? Åh, ja, ers majestät.
hittade sin stora kärlek till slut. Hon och älvkungen gifte sig och levde lyckliga alla dagar. Oj. Härligt! Jag älskar slutet. Alla blommalver. Ja, och den där tröglund och hoppa lång var rätt roliga. Vi går hit igen imorgon. Ja, bra! Vi ses snart. Till skolan.